Den instinkt eller psykosylomorfism jag ska gå igenom i den här videon är corpus. Corpus betyder stomme och syftar på stabilitet och funktionsorienterad lojal bruksvana. Jag har gett corpus det alternativa namnet soliditatem som betyder solidhet och syftar på pålitlighet. Corpus är den mest jordnära och minst neurotiska psykosylomorfismen, vilket är anslutet med deras pålitlighet och energi för stabilitet, fysiskt arbete och familj och hushåll. Så det är det centrala som jag ser det för corpusenergin. Att ge mänsklighetens organism en funktion som försäkrar stabila grundkorn i samhället, hjälpsamhet, bönder, försörjare och goda grannar. Bakom detta intresse finns även en drift eller önskan om att böja bort allt som kan bryta stabiliteten och det rådande läget. Att både anpassa sig till världen och samtidigt ignorera allt så att inget stör stabiliteten, vare sig fysiskt eller mentalt. Man skulle kunna kalla det för ett krav på sammanflöde. Deras undvikande av problem och fokus på bekvämlighet kan likna fiduciams tendenser och även urbanums allergiskhet mot negativitet. Men corpusindivider är inte särskilt forskande individer som undviker hårt fysiskt arbete likt fiduciam, och de är inte heller en underhållningstyp som urbanum. De två sista primärtyperna, corpus och excitium, är de minst sofistikerade, mest primitiva människotyperna som identifierar mer med pubben och massorna än med det fina folket, intelligentian eller aristokratin. Man skulle kunna säga att de mer tenderar att gyckla med och håna aristokratin och istället identifierar med djurnatur. Skillnaden är att corpus identifierar mer med kreatur, till exempel en arbetshäst, än den mer rovdjuriska excitium. Corpus har följande två viktiga svagheter. Den första svagheten är att dess energi för stabilitet och sammanflöde kommer på bekostnad av sann kontakt. En anpassning eller lojalitet som samtidigt är likgiltig och ibland även gycklande för att inte beröras psykologiskt leder till en oerhört nedvattnad existens som leder till ineffektiva handlingar som inte träffar målet eller ger dem den uppskattning deras stöd och självuppoffring söker. Saker som görs automatiskt utan tanke, bristen på ifrågasättande, leder till socialkulturell tröghet eller foglighet som inte söker efter det relevanta och som hellre normaliserar destruktiva tendenser i kulturen än att analysera dem och rubba rutinen i det rådande läget. Det vill säga de har konservativa tendenser och är de mest traditionsorienterade. Jag skulle kunna prata om mer svagheter för varje primärtyp än bara två. Men eftersom jag har gjort två till en formulering jag kör med i denna presentation så fortsätter jag att försöka väva ihop alla problematiska tendenser och svagheter jag kan komma ihåg till två grundfenomen. Den andra svagheten är att deras mentala bortböjning av allt stöds av en mjukhjärtad tendens som inte bara gör corpusindivider latsinnade men även mesigsinnade. Vilket är viktigt att komma ihåg när vi överväger corpusinstinkten sekundärt i andra typers konfigureringar. Corpus sekundärt gör typer mer mjukhjärtade, mer känsliga, mer mesiga. Men någon som är corpus primärt framstår inte direkt som känslig eller mesig, då de är de mest stoiska med minst antagande av offerroll eller drama. Den mesiga eller mjukhjärtade tendensen uttrycker sig snarare i corpusindivider som en fördomsfullhet eller omogen psykologi som helt enkelt vägrar se något som stör eller uppvisar intoleranta uttryck mot detta. Om de inte kan känna ett sammanflöde med vissa individer riktar de istället intolerans eller likgiltighet och kyla mot dessa individer. De behöver inse sitt behov av att förstå mer, även det som kan vara störande eller skrämmande, behöver lära sig uppskatta kontakt och friktion och släppa sitt krav på sammanflöde genom att finna en självständig och öppen tyngdpunkt inuti sig själva. Men corpusindivider utgör en slags nödvändiga grundkorn i samhället, där precis som med urbanumindivider inåtvändhet uppoffras för att kunna arbeta hårt och tjäna befolkningen. Corpusindivider idealiserar enkelhet, arbete och fokuserar på vardagens funktionalitet. De kan vara pedantiska,
noga med detaljer och ordning i hem och trädgård. Och eftersom vardaglig funktionalitet, ordning och rutin ofta störs av nymodigheter eller främmande element, är korpusindivider oftast konservativa typer med en sluten mentalitet som ofta hånar det som inte är vardagligt. Medan detta gör korpusindivider till trygga, stabila och pålitliga individer, leder det även till en begränsning av livet för dem själva och för deras familjemedlemmar som kanske vill öppna upp för fler aspekter eller möjligheter av livet. Korpusindivider brukar inte vilja stå på scen eller synas på film om det inte är viktigt för någon annan. De är därmed inte människor som sticker ut eller syns ofta i underhållning, så att finna kända exempel är inte lätt. Det är smått ironiskt att den typ som jag haft svårast att finna kända exempel av även är den typ som jag mött mer än någon annan i verkliga livet. Jag vet inte om korpusindivider bara råkar vara vanligare i min släkt eller vanligare på den plats jag växt upp eller den vanligaste typen i Sverige. Men jag misstänker att korpus är vanligast bland föräldrar och därmed vanlig bland befolkningar överallt. Jag tror inte att vissa typer nödvändigtvis är vanligare än andra. Men korpus framstår förmodligen som vanligast eftersom de står mer till tjänst i samhället, medan andra typer kan försvinna bort i sina egna specialområden. Därmed tänkte jag börja med exempel från min egen hemtrakt, från ett tv-inslag om yrkesfiskets utövande på västkusten. Varje individ som intervjuas i det här inslaget är en korpus. Det var det i juli månad när jag började fiska. Och det här har du gjort tusentals gånger? Vi hade inga sådana tromma. Den fick vi 1970. Före det så drog vi in ett per hand. Min släkt har rötter i fiskenäringen sedan flera generationer. Min far, farfar, morfar, mor och farbröder. Min man, svärfar, svågrar och son är eller har varit fiskare. Fiskarna själva säger att fisket är mer än ett arbete. Det är ett sätt att leva. Hur reagerade människor? Ja, det var klart att de var ju ledsna och tyckte det var hemskt. Men sen så, det för gott några veckor så fick de gå ut igen. De hade inget annat val. Nu när det står med arbetsproblem, söker efter arbete för ungdomen inte minst. Det är ju beklämmande att se ungdomen som börjar livet och inte får ett arbete. Vi är för liten grupp, de tar inte hänsyn till oss. Men jag tror ändå att våra fiskare kunde reglera det själva i lite större utsträckning än de får. Om det hade varit möjligt. Kattegatt med sill kan jag bara säga. Jag vet inte om det var i slutet på 70-talet eller 80-talet så har ju forskare fiskat så mycket i vill. För det finns obegränsade mängder i Kattegatt sill. Men det tog ju bara 1 år så fanns det ju inte det sill. Vad tror du har hänt? Och det kan ju... Det är någon sjö eller ja, det är omöjligt att säga. Men du tror att de är borta? Ja, det ser ju så ut. Många av er har ju en stark gudstro. Hjälper det er när ni ger er ut på havet? Ger det trygghet? Det gör det alldeles säkert. Det gör det alldeles säkert. Och enligt statistiken är ju fisket det mest drabbade yrket idag när det gäller skador. Ja, får det vara så goda och ta ut det som finns. Donsöfiskare på kafferep hemma hos Bergmans. För dem har jobbet bara blivit hårdare och hårdare. Fångstresor på 10 dygn, arbete dag och natt. Yrkesfiskarna tycker att gränsen är nådd. Det är därför flyr ungdomen. De vill inte arbeta på de villkoren. Och under de, jag tror det var 12 första åren, så fiskade vi inte en enda söndag. Utan var hemma varenda helg. Under en 12-årsperiod. Och de senaste 3 åren har jag inte varit hemma mer än varannan helg. Förr var det helt fritt för svenska fiskare på Nordsjön alltså? Ja, och svenska västkustfisket det var Nordsjön som gällde. För hela svenska västkustfisket det är faktiskt vägschabblat. 77. Vad beror det på tror du då? De var inte medvetna, de var inte med på noterna. Ja, de var inte med, de visste inte vad det handlade om. Så upplever jag att nu. Vem menar du inte var med? De som jobbar för oss. Förstod inte riksdag och regering vad det var frågan om? Nej, de har aldrig lyssnat på oss. Men många människor uppfattar ju er kanske som gnälliga när ni pratar om kvoter och... Ja, men vi vill ha lite bättre arbetsförhållanden. Så inte dör ut. Då hade vi inte hållit på.
på om vi hade gnällt eller tyckt det var så eländigt att du bara lagt å. Det är ju ingen som tvingar oss till att hålla på med detta. Du måste älska sitt jobb, annars hade du inte gått till det på måndag. Och det skulle ju vara samma villkor som de vi konkurrerar med. Det är ju bara det budet. Och det ska bli en trålare kombinerad med snurpvad, har jag tänkt. Är det fiske som du vill ägna dig åt i framtiden? Jag vet inte riktigt, men det tror jag ju nästan. Korpusindivider har många av de särdrag filosofer brukar kalla för modertypen och som filosofen Otto Weininger även associerade med judiskhet. Weininger var själv en jude men föraktade sitt ursprung och konverterade till kristendom. Följande är hans beskrivning av modertypen. Hon står inte ut med att se mat bortkastad, hur lite det än är kvar, medan prostitutionstypen gärna slösar mängder av den mat och dryck hon kräver. Modern är snål och sparsam, den prostituerade öppenhänt och överdådig. Moderns syfte i livet är att bevara arten och hennes glädje är att se sina barn äta och att uppmuntra deras aptit. Hon blir därmed den goda hushållerskan. Modern tar hand om kroppen men bryr sig inte om sinnet. Relationen mellan mor och barn förblir materiell. Relationen mellan mor och barn är alltid en slags fysisk reflex. Om den lille skriker plötsligt eller gråter när modern är i nästa rum kommer hon genast att rusa till den som om hon själv hade blivit skadad. Och när barnen växer upp är deras varje önskan eller besvär direkt antagen och delas av modern. Det finns en länk som inte går att bryta mellan moder och barn, fysisk, som sladden som förenade de två före förlossningen. Detta är den moderliga relationens verkliga natur. Och för min del protesterar jag mot ett sätt på vilket det lovordas, hur dess urskillningslösa karaktär görs till en merit. Jag tror själv att många stora konstnärer har märkt detta, men har valt att vara tysta om det. Moderskärleken är en instinktiv och naturlig impuls, och djur besitter den i en lika hög grad som människan. Bara detta är tillräckligt för att visa att det inte är sann kärlek, att det inte är moraliskt, det vill säga självmedvetet ursprung. Prostitutionstypens position utanför enbart bevarandet av arten. Det är ett faktum att hon inte bara är kanalen och den likgiltiga beskyddaren av kedjan av varelser som passerar igenom henne, placerar den prostituerade på sätt och vis över modern från en etisk synvinkel. Husmodern, vars hela tid är upptagen med att ta hand om sin man och sina barn, som arbetar i eller håller uppsikt över arbetet i huset, trädgården eller andra former av arbetsslit, rankar intellektuellt mycket lågt. De mest mentalt utvecklade kvinnorna, de som har blivit lovprisade inom poesin, hör till prostitutionskategorin, Aspasia-typen. Det sammanfaller med det som har sagts att endast de män som inte har något intresse i mental produktivitet är sexuellt lockade av modertypen. Stora män har alltid föredragit kvinnor av prostitutionstypen. Varhelst jag använder den här termen hänvisar jag naturligtvis inte bara till yrkeskvinnorna på gatan. Vanligt faderskap har lika lite att göra med moral som moderskap. Det är lätt att bedröva eller chocka den moderliga kvinnan. Ingen kan såra eller förolämpa den prostituerade. Mannen kan få något från prostitutionstypen som man inte finner hos den dåligt klädda, smaklösa, upptagna moderstypen. Någonting i honom kräver nöje och det får han från glädjens döttrar. Till skillnad från modern tänker dessa på världens nöjen, på dans, på klädsel, på teatrar och konserter, på nöjesorter. De flammar genom världen, gör alla dess vägar till en triumferande marsch för sina vackra kroppar. Det utbredda och exklusiva hedrandet av den moderliga kvinnan, den typ som mest upprätthålls som den enda möjliga för kvinnan, är följaktligen rätt obefogad. Även om de flesta män är säkra på att varje kvinna bara kan nå sin fulländning endast i moderskapet, måste jag erkänna att den prostituerade, inte som person men som fenomen, är mycket mer aktningsvärd enligt min åsikt. Otto Weininger såg något som de flesta idealister misslyckas med att se, nämligen att moderskap och erotisk glädje är två olika funktioner som primärt tillhör två olika människotyper. Och för mig är det förbryllande att inte fler insett detta. Folk ser bara sina ideal, inte verkligheten. Ibland överlappar dock dessa kategorier och det finns fler typer än bara dessa två.
Jag skulle inte heller säga att Corpus nödvändigtvis är snål, för de kan vara generösa, bakar och serverar mycket mat på kalas eller ger rejäla presenter om de har råd eller lever i en kultur med stort välstånd. Weininger med var inbillad, som vi särskilt kan se när han även associerar Corpus-särdrag med judiskhet. Vad han beskriver som judiskhet skulle lika mycket kunna vara en beskrivning av svenskhet. De flesta av mina egna föräldrar, mor- och farföräldrar och ursvenska förfäder. Så här skriver han. Judar lever därmed inte som fria, självstyrande individer. De är bara en samling av liknande personer, var och en gjuten i samma form. Det är lätt att förstå varför familjen spelar en större roll bland judarna än bland andra människor. Familjen är i denna biologiska mening feminin och moderlig i sitt ursprung och har ingen relation till staten eller samhället. Sammansmältningen, kontinuiteten hos familjemedlemmarna når sin högsta punkt bland judarna. I de indogermanska raserna, särskilt när det gäller de mer begåvade, men även i ganska vanliga individer, finns det aldrig en fullständig harmoni mellan far och son. Medvetet eller omedvetet finns det alltid i sonens sinne en viss känsla av otålighet mot mannen som ej tillfrågad förde honom till livet, gav honom ett namn och bestämde hans begränsningar i detta jordiska liv. Det är bara bland judarna som sonen känner sig djupt rotad i familjen och är helt och hållet ett med sin far. Det händer knappast någonsin bland kristna att far och son verkligen är vänner. Bland kristna står även döttrarna lite längre ifrån familjecirkeln än vad som händer med judiska flickor och tar ofta upp ett kall som isolerar dem och ger dem oberoende intressen. Juden är mindre benägen att bli fångad i en stor passion. Judarna är invanda matchmakare och i ingen ras sker det så ofta att äktenskap för kärlek är så sällsynta. Han försöker anta en världssyn så platt och allmän som möjligt och att vägra att se alla hemliga och andliga betydelser i saker och ting. Hans syn är icke-filosofisk snarare än antifilosofisk. Det är denna brist på djup som förklarar frånvaron av riktigt stora judar. De saknar helt spår av genidrag. Judar saknar humor men är beroende av hån. Extrem anpassningsförmåga. Eftersom de inte är något i sig själva kan de bli allting. Han är i konstant nära relation med det lägre livet och har ingen del i det högre metafysiska livet. Han anpassar sig till varje omständighet men förblir fortfarande i stort sett densamma. Judens begåvning avslöjar sig i många former av aktivitet. Judens riktiga egendomlighet avslöjar sig bäst i hans i grunden icke-religiösa natur. Juden tror inte på något. Han tror inte på sin egen tro. Han är aldrig uppslukad av sin egen glädje eller fängslad av sin egen sorg. Han tar aldrig sig själv på allvar och tar heller aldrig någon annan på allvar. Han är nöjd med att vara en jude och accepterar eventuella nackdelar som kommer med detta. Juden tar ingenting på allvar. Han är oseriös och gycklar om vad som helst. Om den kristnes kristendom, om judens dop. Han är varken en sann realist eller en sann empiriker. Notera att bilderna jag visat på människor med dessa särdrag inte är judar. Inte en enda. Corpus är förstås kulturellt och ritualmässigt religiös. Men Weininger syftar på själlösheten och den underutvecklade psykologin hos denna typ. Weininger beskriver även några särdrag som inte låter lika mycket som Corpus. Men det är omöjligt att inte se att det han beskriver är en vanlig människotyp som överensstämmer med vilken lantlig, passionslös bondetyp som helst, oavsett nationalitet. Det ligger dock inte i judisk tradition att vara bönder, och Weininger spenderade förmodligen sitt korta liv i storstadsmiljö. Corpus-individer har även en realistisk känsla för ekonomi och är ofta statsmän om de växt upp i stadsmiljö. Jag tror även att Corpus-individer skapar denna form av förakt Weininger uppvisar bland mer sofistikerade och djupsinniga individer, eftersom den reflektionslösa Corpus är vanligast bland föräldrar. Särskilt misericordia-individer som Weininger är ofta frustrerade med Corpus-föräldrar, vilket bevisar återigen att genetiskt arv inte är den grundläggande orsaken bakom typers uppkomst. Corpus skulle inte identifieras som en typisk morsa, vad feminister kallar för en mammaödla, om det inte var en väldigt vanlig typ bland föräldrar. Därmed minskar betydelsen i genetiskt arv avsevärt,
och visar vilka inbildningar folk har kring detta. Det spelar ingen roll vilka typer som får barn. Resultatet blir ändå till stor del slumpmässigt. Annars skulle alla människor vara corpus, eller åtminstone en morem-typ. Naturen verkar vara helt emot förutsägbarhet, då det leder till stagnering istället för rörelse. Även om corpus kan klassifieras som en feminin typ på grund av den moderliga och tjänstgörande tendensen, brukar corpusmän betraktas som de mest fysiskt starka och manliga typerna tillsammans med excitium. Detta gäller särskilt de corpusindivider som har libidinum sekundärt, vilket är den subkategori jag främst hänvisat till hittills. Därmed är jag inte säker på om jag ska kalla corpus en maskulin eller feminin typ. Särskilt inte eftersom män och kvinnor brukar vara ungefär lika vanliga bland corpusindivider. De är ofta stora och långa eller runda rent fysiskt och kan vara stela med stenansikten och med en slags slapp eller formlös köttighet i kroppen ju äldre de blir. Tjockhudade med elefantskinn som gör att läkare kan ha svårt att finna ådrorna när de ska ta blodprov. Jag lutar dock mot att kalla det en feminin eller infantil feminin typ, då det är feminina sfärens reflektion i moremsfären. Eftersom corpus är en fysiskt aktiv typ är de lämpade som skådespelare i action- eller äventyrsfilmer om de inte är överviktiga. Några actionhjältar från 80-talet som spelades av corpusindivider inkluderar MacGyver, spelad av Richard Dean Anderson, Mac Donovan i tv-serien V, spelad av Mark Singer, och Indiana Jones, spelad av Harrison Ford. If it weren't for public education, I wouldn't have had a chance to find out that Shakespeare was going to break me into this world, which included filmmaking and all sorts of other things, including this very moment where we're speaking now. Sure. And you have a forum to influence other people. You play heroic images on the screen, or you play desperate losers on the screen, and one way or the other, the message of those people's lives reaches out into the public, and people, young kids, formative kids, are sitting there saying, I get this message. I get the message, and I get the medium. Sure. It's something that they can do too. When I'm on location now, for example, there are always some young people that drift up to the set to see what's going on, how you make movies and so forth. There's always a couple of tough guys in the crowd, young kids that are sort of like, I can take it or leave it alone. All right. And they look like they might be like, the rough kids in school, or this and this and this. I always take a time, if I can, to go talk to them and to say, this could be your profession. You could be a filmmaker. Take the work seriously and take the art seriously. When I first was an actor on film, I did not understand the art of filmmaking. In fact, I thought of filmmaking as being a kind of a pop modern entertainment culture, as opposed to the incredible art that it was, simply because I had no foundation in it as an education. Right. When I began to understand it, then I began to develop an appreciation for the art and the history of filmmaking. So what I would say to young people, take the art and the history of it and the craft of it very seriously. What would I do if I weren't involved in show business? I've occasionally entertained that idea, and I think I would have to find some creative outlet, whether that be in automobile maintenance and mechanics, whether it would be in steel sculpting, or in painting, or one of the other arts, carpentry, a trade, something that has a mechanical skill to it, something that has a creative thrust to it. When you build a house, you look at a house and say, I helped build that. That's a great feeling. My father's a jazz musician and a speech and humanities teacher in high school in Minnesota. My mother, on the other hand, is an artist to this date, an extremely talented artist. So I had like jazz music and oil paint, the smell of oil paint and sculpting tools and everything all over my household as I was growing up. So, and I have 3 younger brothers, and we were all like very athletic, so it was quite an eclectic group of people. Oh my God! This
this is it. But no, here's a question, and okay, I DVR'd this, and I never DVR anything, but my very favorite episode of The Simpsons is when you're on. Yes! How did you like that, and what kind of, how did you feel about doing that? Well, I used to say somewhat joshingly that that made my career complete, that I could go no further. Mitt favoritexempel är Richard Dean Anderson och hans karaktär MacGyver som exempel på tendensen och villigheten att tjänstgöra och uppoffra sig för andra, vilket till exempel gör dem lämpliga i militärtjänst. Den mjukhjärtade tendensen kan även göra dem motståndare till krig och vapen, precis som MacGyver som trots en före detta militär bara använder sina praktiska erfarenheter och talanger för att hjälpa andra människor och även djur, vilka de än är. Även när han är motvillig blir han lätt övertalad eller manipulerad till att hjälpa. Och det händer ofta att korpusindivider utnyttjas av andra. Jag antar att deras inbyggda fördomsfullhet även är ämnat som ett slags naturligt försvar mot att bli alltför utnyttjad. MacGyver hatar skjutvapen och bär dem aldrig efter första avsnittet. Och ofta tar skurkarna kål på sig själva. MacGyver framstår som hälsosam och drar till sig människors förtroende genom sin osjälviskhet och brist på bakslughet. Likt George Washington, USAs första president, som var den tidens actionhjälte. Korpusindivider ämnar inte bara vara osjälviska själva, men brukar även pressa sin omgivning, särskilt sina barn, till att betrakta själviskhet som ett tabu. De kan även uppvisa aggression, särskilt om någon är hotfull mot deras barn. Det är möjligt att de är minst lika fysiskt starka eller mer än Exitium, men de visar oftast bara aggression när det är i livets tjänst. De är ofta bra och omtyckta föräldrar rent praktiskt, händiga och alltid redo att stötta sina barn. Men de är inte lika bra på att ge intellektuell eller känslomässig näring, vilket kan frustrera barnen när de blir äldre. En annan korpuskaraktär som spelas av Richard Dean Anderson är Jack O'Neill från Stargate SG-1, som bara vill slappna av och fiska när han inte tjänstgör, vilket tråkar ut hans vänner. De tror att de andra har en tro som de inte tror att de andra tror på. Därmed ska vi lämna... Jo, jag kommer att tänka på det när ni satt och pratade här om bomber och smällar och skit. Hemma på gården hade vi en gobbe han blandat i en bomb själv. Och han väsmade ner där i tunnan. Jag vet inte vad det var. Det var krut och skit och så där. Och så flyttade han ut tunnan ut på havråkern där, och så tände han på veken där. Jag såg ju alltid några hönor och sånt inne i stan. Det sa till pastorn då, till skolläraren att... Ett korpusexempel bland komiker är Jan Rippe i Galenskaparna och After Shave, vars karaktär Goya är en bra karikatyr på korpustypers tendens att prata på och avbryta mitt i andra sammanhang för att berätta en lång och trivial historia oavsett om andra är intresserade, vilket är en del av deras brist på kulturellt raffinemang. Jag vet inte vad han skulle med sig där i tunnan, om det var karta och kompass och flytväs. Man klev ner där i tunnan då, och så stod det Svanberg i grannen. Och skruva på locket då, och kasta in det i Göta kanal. Och han hiva in skiten där med ett jävla plask. Blötte ner och döna. Iväg får han ju långt bort. Jag vet inte vad han hamnade, om det var i Vänern eller Atlanten eller i Grästorp eller var han får iväg man. Men iväg nog han iväg på den början med blå. Tygraldri. Och väg och poliserna kom och ingen vill komma ihåg. Tygraldri så. Borta var han länge. I 12 år. Sån jävla gubbe. Men så en dag vet du, var ju bonden ute på ägaren och kommer ju och går där vet du, bland stora stövlar fram där i gamla mossen och pong bang. Det låg i tunna vet du, och bonden vet du, tullalleri, går hem vet du, och tar tag i oss bort. Följ med för det var jätte. Och vi stövlar ju ända fram över raka vägen fram till tunnan va. Så låg där i mossen. Och vi räcker upp locken och uppertunna. Fojekobben.
Fy helvete vad han luktar skit! Den är så jävla bra den! Journalisten Ingrid Carlqvist är ett exempel på den konservativa tendensen hos många korpusindivider, där solidariskheten med nära och kära, eller gruppen, även kan leda till främlingsfientlig sympati. Men än så länge har jag bara pratat om den enklare varianten av korpus, den som har libidinem sekundärt. Med misericordia sekundärt brukar ett större intresse för konst och religiositet uppstå och kan leda dem till att bli artister, pastorer eller politiker. Deras religiositet tenderar dock att förbli bokstavlig och traditionsbunden, inte djupsinnig och riktigt andlig. Korpusindivider gillar ofta att sjunga och kan vara bra sångare. John Rippe var del i vokalistkvartetten After Shave. Och Yuriko Kaida i Fiction Junction. いつも梶浦さんは私の高音を生かしてくれて、とても高い音のところをやらせていただいていることが多いんで、低音をやるのがあんまりないので、そのザ・ワールドはもう初っ端からあーって低い声を出してたので、それが印象にありますね。低音も高音も大好きですけど、低音もこれからも歌ってこう土台下を固めて歌っていきたいなと思ってます。下も上も歌えます。よろしくお願いします。Bland politiker är Winston Churchill det bästa exemplet jag kan komma på, som förmodligen hade misericordia och magnitudinem sekundärt, vilket kan ge dem en aggression eller trotsighet som liknar exitium. George Lucas, filmskaparen mest känd för Stjärnornas krig, kan betraktas som ett exempel på en konstnärlig korpus, också med misericordia och förmodligen fiduciam sekundärt. I didn't know anything about movies. I didn't know anything about. I like to build things. When I was very young, I built houses and, clubhouses and soapbox derbies and doll houses and, chess sets and all those kinds of things. I was a woodworker and I loved to do that. Then when I got a little older, I started to build cars and work on cars. Han har sagt om sig själv att han är en unik blandning av en praktisk, pragmatisk person och en fullständigt dagdrömmande, fantasibenägen snubbe som inte är särskilt praktisk alls. Två motsatser, och att han alltid varit sådan. Han har även beskrivit Stjärnornas krig som en familjesåpopera som handlar om släktgenerationer och familjeproblem. Korpusindividers centrala intresse är främst familjen och är ofta intresserade i släktforskning och liknande. The issues of fathers and sons and grandfathers, and it's a family soap opera. I mean, ultimately, we call it space opera, but people don't realize it's actually a soap opera, and it's all about family problems and that. It's not about spaceships. Som jag nämnde i Meritum-videon gör fiduciam att moremtyper blir mer intellektuella, särskilt med urbanum sekundärt. But as I began writing that pilot, I suddenly realized that here was a chance to do the kind of drama I'd always dreamed of doing. I had seen science fiction movies before, but I'd always thought to myself, not enough characterization, not enough motivation. Perhaps I could use this as an excuse to go to those far-off planets with little polka-dotted people if necessary, and be able to talk about love, war, nature, God, sex, all those things that go to make up the excitement of the human condition. And maybe the TV censors would let it pass because it all seemed so make-believe. So instead of a space western, I delivered a very different kind of story. Back in those days before the phrase women's lib was ever heard, I put a woman second in command of our starship. You might have thought the ladies in our test audience would have appreciated that. Instead, their comments were, who does she think she is? Ett exempel på en intellektuell korpus med urbanum och fiduciam sekundärt är Gene Roddenberry. Även han skapade till en känd science fiction-serie, Star Trek, som i sin ursprungliga version på 60-talet var en mer originell, intellektuell och tankeväckande serie. Science fiction had not been done quite that way. Man had not yet gone to the moon.
They didn't land on the moon till after we were canceled 3 years later. My own father, the night Star Trek came on the air, went around and apologized to all the neighbors, you know. I know the boy is up to something crazy, but he'll come back and do a good American show. We were all learning a lesson, even though we were being entertained. So that's what writing is really about, whether it's a Star Trek or a Western or anything else. You may have to intertwine it into the story, but that really is what writing is about, and that's the difference between bad and good writing. That's the difference between classics and stuff you throw away. Fiducians idealism och visionära kvalitet är tydligt synlig i Roddenbergs grundidé med Star Trek, med samhällskommentarer förklädda som science fiction-underhållning. Även om Roddenberg själv inte skrev många avsnitt. Hi everyone, my name is Zai Ni Ademus, and you are watching another episode of Empire of Enlightenment. In this episode, we're going to be dismantling homophobia. Ett annat exempel från YouTube jag hade turen att finna var Zai Ni Ademus, även om hans kanal inte fanns kvar sist jag kollade. Jag vill inte göra videor om typer förrän jag funnit minst ett exempel av varje primärtyp på YouTube. Och Corpus i form av Zai Ni Ademus var den sista typen jag fann exempel på. Han är ett bra exempel på hur Corpus med Urbanum sekundärt kan likna Urbanum-individer. Vara mer intresserade i ovanliga grupper och nyfikna på annorlunda människor. My name is Zai Ni Ademus, and okay, today I'm responding to the video that Peter A. Mann recently put out entitled Podlayer's Puerile Challenge. And basically he's losing his shit over the PSAs that we sent him and the fact that we're basically expanding on his territory. We're coming out with truth here, and when truth comes out, it has a way of proving things that aren't true wrong out in the open. So, you know, a pseudoscience like the Jungian model that was kind of just skating off of no one noticing that it's total bullshit. All of a sudden shit hits the fan as soon as we come out with Mojo reading and the Mojo phenomenon, because you can now actually have an empirical light on that. We can see that it's total bullshit. So people like Peter A. Mann, his partner Daniel Durland at Intertype, who are actually have a business that's based off of this. Yeah, you probably should have came up with a contingency plan for things like this. It sucks. It really does, and you kind of have our sympathy for that, but that is kind of what happens when you base a business model on bullshit. A lot of people were making money off of astrology. A lot of people are still making money off astrology. I'm sure they weren't too happy either with the discovery of heliocentrism, but these things happen, and it is what it is. It's nothing personal, Mr. Mann. Unfortunately, he's not really seeing it that way. He's pretty pissed. I mean, basically the entire video was him just being like, nobody fucks with soy type. You know, let's just get into what he's saying, and I'll kind of give my responses to that. De kan även anta en språkrörsposition för den grupp eller subkultur de tillhör, likt Urbanum-individer, som i exemplet med Ademus. You need to read people. You need to actually read Mojo. Jung was never reading Mojo, and he was never teaching you to read Mojo. Man märker mer hur han smälter in i gruppen och tar en sekundär roll när de samlas. Det är ett faktum att denna grupp är någon slags parodi av en kult, samtidigt som de har genuint altruistiska budskap, illustrerar denna typ av korpusindivids dragning till trams i kombination med deras altruism eller aktivism. My name is once again Zai Ni Ademus. Once again, take care. Hade jag inte känt till 2 korpusindivider av denna typ med Urbanum sekundärt i verkliga livet, hade jag nog inte gissat att Ademus är Corpus. Intoleransen mot problem och det outtryckta kravet på sammanflöde blir bara tydligt om man känner dem. Så det var Corpus.